Hey, Brad, I'm Angelina Jolie. You wanna fuck me, dog? Hey! Nu är vi i bilen. Vi är på väg någonstans. Mikko feber. Jag feber. Men hej! Det är aldrig någon som spelat in 3 musikvideos på en dag med feber. Låt mig bli den sista. Okej, Vidro ställer in ison. Den lever sitt egna lilla liv. Brassetröjan är på. Var rädd om den, sa fader. Det är ingen som man rullar runt i. Nej, okej. Då får jag väl stå upp i den här videon då. Fast jag älskar ju att ligga. Åh, gud. Lägger du i den i väskan? Bitpilen. Allt ska man behöva göra själv här. Så, inte en käft här. Vi får till och med avslån. Vädret lämnar ju att önska som vanligt. Kolla vad fina morgon är. Stormen kuling. Stormen kuling, ladies and gentlemen. Man. Singular. Va? Någon har glömt sin dinosaurie här. Jag tror att de dog ut för typ 65 miljoner år sedan. Welcome Bruno. Rio, Bruno, J7, they Brazilian, Sweden.